Det här är alltså fortsättningen på filmen om texter i tidningen, eller föreläsningen. Vi har tittat på den här, reportage, fakta. Idag växer fler unga upp utanför hemmet med bild på de här unga. Vi ska gå igenom sen hur bilder är uppbyggda och vad de säger. På med faktaruta med en grafisk framställning, det är också en bild som visar från 200 till 3800 på 369 år har antalet asylsökande barn vuxit med i Sverige. Ingress, få mellanrubriker, tycker att då ni skriver ska ni ha lite flera mellanrubriker, lite flera stycken i texten. Men det kanske är för att få med så pass mycket så att det ryms på den här femspaltiga sidan. En nyhetsartikel kan också vara fakta. Oj. Var fjärde barn kränks av sina lagkamrater. Då har man valt att satsa på en fyrspaltig bild. En grabb som rider och kränks av sina lagkamrater då. Där får vi och personlig kontakt genom att han tittar på fotografen och tittar på oss som tittar på bilden. Då blir vi intresserade och tycker att det här måste vi läsa om, den här unga mannen och kränkningarna som han utsätts för. Med rubrik, ingress, mellanrubriker och brödtext naturligtvis. Va? Ett reportage kan vara om att man har ett skönt klimat ute på populära fritidsgården på Tuna. Som har en öppen och välkomnande attityd, säger man, i en underrubrik. Man har en liten bild här uppe som visar att man är musikalisk och spelar musik och har mysigt på Tuna fritidsgård. Man har bilder på ett par grabbar som sitter och äter glass, tror jag. Och tydligen roar sig kungligt. Och man har två bilder här nere. Mycket bra layoutad. Uppslag i en tidning. Va? Det är det ju. Sen så har de till och med lagt in en liten logga för att det här är aktuellt. Och ingress naturligtvis och brödtext mellan rubriker. Och en liten faktaruta om Tuna fritidsgård här nere. Det är ett bra layoutad och redigerad reportage det här. Och synnerligen läsvärd. Här har vi faktarutan i närbild då från den här texten. Det är ett totalt antal besökare på fritidsgårdar i Luleå. Och flickor och pojkar. Och av dessa besökte så många ungdomens hus och så många motorgården och så vidare, så att man får en bild utav vad som egentligen händer, va? På fritidsgårdsmarknaden i Luleå, så att säga. Då kommer vi till de här åsiktssidorna. Och där har jag en åsikt faktiskt, därför att på den här texten så står det att vanligen skrivs ledaren av journalister anställda på ledarredaktionen. Det tycker jag inte riktigt är sant, därför att vanligtvis så är ledarredaktören anställd speciellt för att skriva ledare. Han är politisk chefredaktör ofta. På riktigt stora tidningar kan det finnas en liten grupp människor som skriver ledare tillsammans och diskuterar och så vidare. Men de är fortfarande anställda för sin politiska inriktning. Och naturligtvis sina kunskaper om att skriva en tidning och formulera en text. Men de är inte anställda på grund av att de är journalister. De kanske är journalister i botten, men de är ledarredaktörer, de skriver ledare. Så debattsidor och insändarsidor fylls ju då utav förståsigpåare, politiker och allmänhet, insändarskribenter. Som tycker till.
Här har vi en ledare från Dagens Nyheter om kvinnors sjukfrånvaro med rubrik och ingen ingress faktiskt. Däremot en citatruta här inne. Det är också riktigt snyggt. En byline, bild byline kallas det här, där man har en bild, sitt namn och sin mailadress ofta här nere. Så att folk som reagerar på det här ska kunna skriva tillbaks och säga att jag håller med eller att jag håller inte med och ta hänsyn till den här fakta och så vidare. Och här är en debattartikel utav Lars Adaktusson som senare blev KD-politiker. Jag tror han sitter i EU nu. Han har skrivit om att de allra flesta som förföljs för sin religion är kristna. Och debatterar då varför EU är så dåligt på att reagera för att kristna förföljs för sin religion. Insändare. Här är en insändare som tar upp det här med graffiti och klottar i Luleå och kritiserar Luleås kommunalråd, eller före detta kommunalråd Carl Petersén, som tycker om graffiti, men naturligtvis tycker att klottar är hemskt, men den här tycker att graffiti understödjer klotter. Och får då fram sin synpunkt genom att man skriver i tidning. Och kanske påverkar Carl Petersén och kommunen att inte ha en viss ställning eller inte ha en viss hållning gentemot mot graffiti eller klotter. Låt er inte lura, säger den här att, insändaren. Det är ju en insändarsida det här. Så att... Det handlar ju om folks pengar då. Det är ju vanligt att man skriver insändare om sånt. Kröniker. Det är en personlig reflektion kring ett tema där journalisten är starkt närvarande och redovisar ett personligt engagemang, pratar man om här i texten, va? Och det kan vinklas mer eller mindre skarpt. Linda Skugge är väl ett bra exempel. En förmån skriver i Expressen, så jag har inte läst henne så mycket. Men hon är ett bra exempel. Jan Guillou har väldigt vass penna och kan kritisera väldigt många i sina kröniker. Yrsa Stenius och Lisa Marklund från Piteå skriver, har jag för mig också, i Expressen, ja. Så att kröniker, det är personligt, och därför är det, de är ju författare de flesta av de här. De har ju gett ut böcker, alla fyra naturligtvis, men Lisa Marklund och Jan Guillou är ju definitivt författare som då har det här med krönikeskrivning på sin agenda också. Faktiskt. Personlig reflektion kring ett tema. Det här är en krönika utav en tjej som heter Ingela Lekfalk, en Luleflicka som nu jobbar på företagarnas, ja, den företagarförening utav något slag här. Men hon debatterar då och skriver om att förort och landsbygd ska inte ställas mot varandra och argumenterar för det. Layouten här är ju ganska snygg faktiskt, med en relativt vad ska man kalla det, lugn rubrik, en stillsam devalvering av public service. Det är inte tjock svart text som den här klartexten om Norrbotniabanan, utan det är en lugn och fin text med en snygg bild byline med Ingela Lekvalls namn också. Och så är det en förklaring till vem hon är.
Och sen så börjar krönikan utan ingress. Och så finns det ett citat där på mitten i rött. Och en bild på det som hon diskuterar. Nämligen public service-verksamhet. Kåseriet, det är betydligt mer lättsamt än krönikan. Viktigaste syften är att roa läsaren. Kåseriet bygger ofta på små vardagliga händelser där läsaren kan känna igen sig. Det kan bli väldigt roligt. För ett antal decennier sedan så fanns det många kåsörer i Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter och så vidare som gav ut hela böcker med sina kåserier och roade människor på olika sätt. Här har vi ett kåseri. Namn och nytt är väl den mest kända kåseri. Sidan i svensk massmedia, det är Dagens Nyheter som har den här sidan med skämtteckningar. Hans Lindström är inte alls okänd bland satirtecknare i Sverige och kåserande då texter om olika oftast roliga saker. Intervju, det är ju en journalistisk metod. Du kan göra en hel artikel eller ett reportage med en intervju. Och man får ju nyheter och information genom det här. Man behöver inte citera de som är intervjuade. Man kan bara använda texterna eller fakta. Om det är på telefon eller ute på plats. Men citerar man intervjuoffren så ska man ju naturligtvis då skriva talminus, brukar det heta, eller pratminus som det står här. På det här sättet, minus, jag vill ha längre sommarlov, säger Hans Månsson. Här har vi en lång intervju, ett reportage om dåvarande ministern Annie Lööf, Centerpartiets ordförande, som var på besök i LKAP. Och här har de då publicerat hela intervjun med journalist och bild-byline längst ner här. Va? Och rubricerar den utifrån då det aktuella förhållandet att hon hade blivit kritiserad. Nu svarar ministern på kritik. Riktigt snygg sida också, tycker jag. Ja. Personporträtt, då är intervjun till för att skapa ett porträtt utav en person. Och då har man ju oftast en tillhörande faktaruta för att kanske berätta om ålder och vilka yrken som den här personen som man skildrar har haft. Är gift eller inte, många barn och så vidare. Tid till pensionering eller något sånt, va? Och man kan också i ett personporträtt inte bara intervjua den som ska porträtteras utan även kanske mamma, pappa och så vidare. Det kan ju vara så att personporträttet handlar om någon som är död. Så att man kan inte intervjua dem utan då får man ta maken eller makan eller syskonen eller de bästa vännerna och så vidare. Det kan fungera väldigt bra. Så att man kan faktiskt skildra människor även sedan de ligger där 6 feet under. Här är en personintervju med en av Luleå Hockeys spelare på jakt efter ett nytt rekord. Eliasson längtar redan till OS, men först hoppas backen på en riktig folkfest i Luleå. En recension där berättar ju journalisten eller recensenten, det behöver inte vara en journalist alla gånger som recenserar, det kan vara en konstvetare som recenserar exempelvis en konstutställning, det kan vara en teatervetare eller en skådespelare
som inte är med i pjäsen, som recenserar en teaterpjäs eller en film eller någonting sånt, en musiker. Så att det kan vara förstås påare utav olika slag som recenserar. Men många gånger så skickar de iväg en journalist också på en sån här kvällsaktivitet. De har ju liksom första king, om man är anställd, att gå på de trevligaste arrangemangen för att recensera dem. Omsorgen att förlora sin pappa. Det är en bokrecension där, med bild och rubrik och en bild på boken och en bildbyline i slutet. Så här är det en teaterrecension bredvid, som inte finns med fullständigt. Men Anna Skarate, vet vi att hon är en skådespelare i Luleå på, eller har varit en skådespelare i Luleå på Norrbottens teater. Satir, det kan ju vara text många gånger. En satirisk text kan ju ge väldigt mycket. Men ofta är det ju då serietecknare. Du har väl tagit på långkalsingar och varmtjocktröjan, säger mamman till sonen. Men herregud, han är väl vuxen, säger mostern då, kanske. Eller väninnan. Han var, men sen flyttade han till Stockholm, säger hon på slutändan. Men satir kan vara roligt, speciellt då på sådana här namn och nyttsidor. Kåseri, satir, skämtteckning. Sådana här saker, det är mera åt nöjeshållet än åt, vad ska man kalla det, seriös journalistik. Men det fyller ju naturligtvis sin funktion också, för, bland annat för att balansera tråkigheten i textdelen då. Allra tråkigast brukar väl ledarskribenterna vara, så att det börjar med det allra tråkigaste och slutar med det allra roligaste på eftersporten då, och så kommer seriesidan. Och förhoppningsvis satir. Just den här namn- och nyttsidan i Dagens Nyheter, den kommer väldigt långt tillbaks i tidningen. Nu har vi ju delat upp den i massor med tidningar, men den kommer alltså tillbaka, långt tillbaka in bland de här tidningarna. Det var det. Då får ni återgå till hemsidan och titta på era uppgifter.